Vi fick ju höra innan att det skulle vara galet mycket folk, och det var det ju. Shit, vilken jävla kö alltså. Jag blir förvånad varje gång vi ser att vi har mycket folk, för jag vill inte ta våran framgång för givet liksom. Ja, lycka till. Tackar. Då kommer jag tillbaka om 1,5–2 timmar. Ja, du får kolla till se hur utmattad ni är. Om vi lever. Det är bra. Tack för det. Det känns så sjukt att folk kommer hit och vill ha våra material. Alltså, vi är ju bara Jocke och Jonna. Alltså, det känns jättekonstigt, men å andra sidan så... Ja, det är ju kul är det ju. Ja, vi får nog öka tempo tror jag om vi ska hinna med alla. Så, vi kommer spara av lite här bara nu. När jag är med på de här turneringarna, då agerar jag lite som en tour manager. Det sitter lite i blodet. Jag har liksom jobbat med vänstern i hela mitt liv. Och att följa med liksom, organisera upp och jag fixar grejer runt omkring, håller koll liksom, så att ingenting allvarligt händer. Hej. Hej. Jag tror att jag glömmer lite att jag själv är offentlig i såna här sammanhang. Jag stänger av liksom och bara går in i jobbmode. Tack så mycket. Hej då. I början så tyckte jag att det var jobbigt att vara offentlig. Men jag ville ju inte bli offentlig. Sen att det har blivit så, då får det vara så liksom. Och min så här fanbase, eller vad man ska säga, växer ju för varje dag. Men någonstans så känner jag ändå att var tionde svensk vet typ vem jag är. Hej. Så här, har du en penna? Dajan har ju skapat en egen kö där. Jag vet inte om han... Jag är ju sidoverksamhet. Alltså, halva kön har ju lämnat här för att ställa sig där. Ja, men det där är så creepy som han. Hej. Jag tar bort på er när ni står där. Absolut. Tack så mycket. Ska jag signera här? Ja. Så. Tack så mycket. Ha det bra. Hej då. Det blir väldigt konstigt när han har en egen typ kö med människor och sen signerar han våran bok. Kanske inte så konstigt om man bara berättar det, men lägger man till också att han inte ens har läst den, då blir det betydligt konstigare. Welcome, welcome. Yes, yes, of course. Ska jag signera här? Att signera en bok som jag själv inte har läst och som inte är min heller. Känns bra. Känns riktigt bra. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.